Det är ju, alltså vad är framgång? Jag vill bara omdefiniera, jag vill vara framgångsrik. Jag vill inte lägga mig och dö. Min karriär är bredare än just mitt jobb. Alltså min karriär, hur mycket tid jag har. Alltså min viktigaste valuta uteslutande, alltså det är ju tid. Hur mycket tid har jag? Jag tittar på det först och främst. Yes, hallå allihopa och välkomna till ännu ett avsnitt av Loungepodden. Superkul att ni lyssnar, jag har sagt det förut, jag säger det igen. Tack till både gamla och nya lyssnare. Hoppas att ni inte har missat att följa oss på Instagram och LinkedIn. Jag heter Taima Skafari, connecta gärna med mig där också. Hörrni, en riktigt härlig, inspirerande, spännande gäst som heter Gurgin Bakircioglu. Han är en person som har gjort hela den här yrkeskarriärbanan, gå från skolan, plugga journalistik, det han alltid drömt om, började på Sveriges Radio och SVT, programledare för massa olika saker och program, och som sagt gjorde hela den här drömmen och kom dit exakt dit han trodde att han ville vara. Och sen så dels så smällde han in väggen, men också någonstans där omkring var det en process där han började känna en form av meningslöshet och att han var någonstans där han inte ville vara. Han trodde det från början och det är många som känner igen sig och därför så blir det lite extra intressant att prata med honom. Men han tog också det till nästa steg och började analysera och reflektera över vad som var viktigt i livet. Och han kom fram till att det finns mycket materiella ting som inte är viktiga, många relationer som han rensade bort. Allt ifrån liksom lägenhet till kläder och allt sånt där. Och idag så lever han som en minimalist och han bor i en husbil och han har bokstavligt talat en flexibel bostad. Så dit han vill åka, där bor han också. Han har en hund och äger väldigt, väldigt få saker. Han poddar på heltid. En av Sveriges största poddar som heter Hundpodden, där ni kan gissa ämnet. Och det här samtalet blev riktigt, riktigt intressant, så vi delade upp det i två delar. Så första delen är att vi pratar om Gurgin och hela hans resa från barndomen fram till att han omvärderade sitt liv. Och del två så pratar vi främst om minimalism och hur livsstilen är och vad han gör idag. Och sen så pratar vi en hel del kring frivillig barnlöshet. Vad är det för någonting och varför provocerar det så många? Riktigt intressant samtal, riktigt inspirerande kille med många bra tankar, reflektioner. Och det jag tyckte var riktigt intressant är att visa att det finns en annan form av motbild också. Det är väldigt många som sitter i den här loungen, jag är själv en av dem som liksom tänker väldigt mycket på hur kan man maximera nästa intäkt och hur kan man sälja det här och hur kan man paketera det här marknadsföringsmässigt. Och allting är väldigt affärsdrivet. Och det finns så mycket att plocka från det han gör, så han lever sitt liv och det han säger, det han tänker. Och det är inte så att alla behöver bli minimalister bara för att man lyssnar på det här avsnittet. Och ni är välkomna att bli det. Men det finns många nycklar man kan ta ifrån den här livsstilen som sagt. Så jag ska inte ta mer tid av er. Jag släpper in the one and only och bästa Gurgin Bakircioglu så startar vi samtalet. Gurgin Bakircioglu, välkommen. Tack så mycket, tack för att jag är här. Superkul tack att ha för att jag är här. Tack för att du bjöd in mig hit, min matkomma. Tack för att du är här, varsågod att du är här. Tack för allt. Och vår tredje gäst, Ronja, som är, vad är det för hund? Ronja är, jag brukar säga att hon är blondin. Okay. Hon är en dvärgpinscher gårdshundmix. Sen en rescue, och när man säger att hon är en rescue, när hon placerar en sund, då frågar hon vilket land, och då säger jag Södertälje. Okay. Så att hon är ju... Hon är syrian, man. Ja, det vet jag inte. Hon är en egen liten hund, hon är 7 år. Och nu är det väl, jag hoppas på att få, alltså fan vilken välsignelse om hon får leva livet ut. Så att jag tror att jag hoppas på 4 år till med henne, det vore nice. Ja, hon ser pigg och fräsch och kry ut. Hon är pigg, fräsch och kry. Ja, och väldigt, väldigt snäll. Vi skulle rama in det här, eller jag skulle rama in det här. Jag försöker skylla på dig när det går dåligt och sen kommer jag ta åt mig all cred när du säger någonting bra. Det kommer du få lära dig här i podden. Nej, men jag har ju väldigt många gånger, vi träffades för ungefär 1 år sedan, ganska exakt, första gången. Och jag intervjuade en vän till dig, va? Arash Gilan, som var med, Viva Media driver han och är en riktigt spännande och smart person som pratar väldigt mycket framtidsfrågor, digitalisering och sådär. Så vi körde ett avsnitt i Uppsala faktiskt, där han har kontoret, och sen så efteråt så kom du förbi och sen satt vi där och pratade i en kvart om livet och filosofiska frågor och sånt där. Jag vet inte om du minns det här, men... Jag minns det glasklart. Ja, snyggt. Och sen, vi pratade till och med om mikrofoner, för du har ju jobbat på Sveriges Radio tidigare, va?
Ja, och de här mickarna som du är här, som du har i den här podden är bättre än SRs mickar. Yes. Ni hörde, ni hörde. Fuck you SR. Statliga grejer. Men nej, så pratade vi lite grann kring det, och du har ju varit i media och sen så driver du och har dels, vad sa du, tre helt egna aktiva poddar, va? Tre aktiva, ja, och en som ligger tyst. Mm. Men jag skulle vilja säga att jag är poddskapare. Jag vet inte hur man säger det. Ja. Ja, men jag gör poddar, först och främst mina egna. Men jag har märkt att man kan ju göra stora pengar om man hittar företag, för att alla vill ha en podd idag. Och jag tror att många företag kanske ska sikta på att skapa en egen plattform istället för att tigga medieutrymme genom typ så här, släppa pressmeddelanden på Newsdesk eller vad det nu är och hoppas på det bästa, utan bara släppa sin egen, kontrollera vad som kommer ut själv istället för att kämpa för 4 minuter i någon ekotintervju som vänder sig till allt och alla. Alltså podd, jag har ju märkt liksom, och även de som har recenserat din podd på iTunes är ju väldigt nöjda, och då märker man att du har ju ringat in folk, och vi måste ju börja ringa in folk. Det betyder inte att vi ska exkludera folk, men när man inkluderar folk så vet man ju exakt vilka som är så här hängivna, och då pratar man ju till dem. Poddfenomenet på det sättet är ju grymt. Jag menar, det har ju, allt som är on demand har ju gått förbi tablåbelagt. Så varför anpassar vi oss inte efter vår tid för? Varför fortsätter vi producera tv och typ radioproduktioner som ska finnas på vissa utsatta tid? Det är ju larv. Det är jättekonstigt. Poddar, YouTube, Spotify. Det är så vi ska jobba liksom. Mm. Jag tror inte alla fattat att man har möjlighet att skapa sin egen plattform liksom. Jag föreläste häromdagen för väldigt många så här affärsmedvetna människor. Och så här, ni är alla ett mediebolag. Men välj bara vilka, hur ni vill kommunicera. Vill ni göra det i skrift? Är ni bäst på att prata? Är ni bäst på video? Vad liksom passar er? Men, och jag ville bara sälja in tankesättet. Och efteråt så var det så, jag har aldrig tänkt så. Men varför inte då? Men det kanske, jag vet inte. Det kanske kommer normalt mer för folk som har varit i media lite grann. Men det finns en möjlighet. Istället så säger man att sociala medier är någonting negativt. Men det beror på vad du använder det till. Liksom. Men det beror väl på också hur traditionell man är. Alltså en väldigt stor organisation på, jag tror 90 000 medlemmar frågade mig häromdagen, skulle du kunna förklara för oss varför vi ska göra en podd för? Och då sa jag, vad har ni tänkt att göra? Ja, men vi har en kampanj. Så hur skulle ni kunna spendera de här pengarna? Liksom, tänker ni? Hur har ni diskuterat? Nej, men just nu så pratar vi om tv-reklam. Så vem vill ni vända er till? Ja, men de som tittar på tv. Ja, jag fattar, de som tittar på tv. Men vem vill ni vända er till? Alltså, det räcker inte med att du har en stor affisch någonstans. Om 500 000 människor har gått förbi den är helt värdelös. Mm. Men om du verkligen har riktat in det och du har nått de här 50, 100, 150 människorna som du verkligen vill ha där på den här koncernen eller vad det nu är för någonting. Så jag tror att vi måste verkligen sluta tänka storskaligt i allt. Alltså allt ifrån industrier, allt ifrån medieproduktioner, allt ifrån mat. Sluta tänka så stort liksom. Intressant, och det ringer ju på sätt och vis in det vi ska prata om också. Minimalism först och främst egentligen. Och det är konstigt att säga att du är minimalist, fast du är ju det. Men du är ju poddskapare, minimalist, det finns många epitet. Vi ska gå in på den, men bara för att avsluta den här inramningen så har jag liksom suttit här och blivit inspirerad av allt ifrån entreprenörer, affärsmänniskor och journalister och sånt där. Och vi pratar ganska mycket så här om liksom att frihet, vad betyder det, meningen med livet, syftet, det här klassiska why som har blivit så jävla populärt efter Simon Sinek nu och allt det där. Och sen jag började följa det efter att jag träffade dig där på sociala medier och så jag kände inte till det jättemycket sen innan det. För övrigt, din Instagram är så jävla rolig, så gå in och följ. Vad är handeln? G-U-R-G-I-N, Gurgin, inte Jörgen. Gurgin. Många tror att det är Jörgen, så jag måste förtydliga. Alla tänker på det, så jag måste säga det. Du har Gurgin alltså, på Instagram? Jag fick den. Fett. Men det är ett hipsternamn mellan en kurdisk man och en armenisk mamma. Okay. Det är egentligen Gurgin som är armeniskt. Och farsan gjorde det till Gurgin som är vargaktig. Okej, okay. Så det är inte jättevanligt i varken kurdiskt Nej, eller inte supervanligt armeniskt. I Kurdistan. Och inte från den delen av Kurdistan som är från Turkiet. För när man åker tillbaks och de frågar i tullen. För de frågar inte direkt, är du kurd eller minoritet? De frågar, aha, så, för jag har turkisk pass. Då frågar de, vad betyder ditt namn? Och så säger jag, på mitt språk så betyder det hund istället för varg. Och då säger jag hellre varg, alltså jag säger att det är hund för att varg är en fascistsymbol i Turkiet. Mm-hmm. Och då säger de hund? Ja, hund. Du menar hund? Ja, jag menar hund. Och jag är ju hundpappa. Det är också en svordom i Mellanöstern. Jag är stolt djurvän. Pedersag på persiska. Pedersag, exakt. Så jag är en stolt pedersag, sagbab, kuchikbab, romanusek, kelbbaba.
Mycket stolt. Exakt, så med det sagt, gå in och följ Gurgen på Instagram. Det är ju ett riktigt roligt konto där du uppmärksammar allt från seriösa till oseriösa grejer. Och sen börjar jag följa dig, och sen så börjar jag följa din livsstil som minimalist. Men sen, fan, jag är sjukt nyfiken, för när man följer dig och så, du var precis ute i Europa och åkte, du har en husbil som du åker runt i. Heter det husbil? Det heter husbil. Ja, och åker runt i. Alltså, jag blir lättad i själen när jag följer dig, men sen ändå så bara, det känns som en uppoffring att komma dit. Så jag blev sjukt nyfiken på hela liksom din resa, från hur du bestämde dig, vad det faktiskt är, vad betyder minimalism, och det finns olika typer av minimalism om jag förstår det. Så vi ska bli educated här under den här perioden, tänker jag. Känns det bra? Det är jättekul att du är nyfiken. Jag är skitnyfiken. Vadå, är inte folk det allmänt? Jo, men du vill komma till botten med det hela. Mm. Hör jag. Och många vill ju fråga hur många saker äger du. Ja. Vi kanske kan komma in på det också. Men, jag har faktiskt inte det nedskrivet, men det är en bra fråga. Men det är den vanligaste frågan man får. Mm. Och jag tror att det antalet som man äger är väl upp till var och en. Alltså en småbarnsfamilj kan också vara minimalister. Jag vet inte, jag har ju nästan fler saker till min hund än till mig själv. Och jag vet inte, är jag minimalist för att jag har hund? Jag vet inte, men jag äger definitionen av vad minimalism är. Mm. Men... Och det, exakt, vi ska komma till botten till det. Och det är därför jag inte vet riktigt var man ska börja. En tydlig fråga är ju, vad fan är minimalism? Men ska vi börja med, är du från Uppsala förresten? Jag är från Uppsala. Hur gammal är du? Född 84, så jag ska fylla 35. Oj, oj, ja, det... Snart är det slut. det känns som att allt fram tills nu har varit ganska så jobbigt, att jag inte vetat vad jag velat för någonting. Men nu har jag lärt mig att kunna ringa in det. Så här. Jag aldrig vet exakt vad jag vill ha, men jag vet ju exakt vad jag inte vill ha nu. Så... Du har gjort det åt andra hållet? Ja, verkligen. För att mina föräldrar, jag kom till liv i Gottsunda, som är typ Uppsalas Rinkeby. Och mina föräldrar hade väl ambition att vi skulle bli, och nu är jag hartassar i luften, men svenskar. Och därifrån så hamnade vi på andra sidan Uppsala. Så här. Norra Uppsala, det är ju landet. Bert Karlsson, Sverige. Så det var ju, det var ju verkligen... Vart i Uppsala var det? Det är ett ställe som heter Lövstalöt. Okay. Det är ett ställe man kör förbi, om man inte fattar att man körde förbi det. Så lite där. Och där fanns det en invandrarfamilj och ett par svartskallebarn. Och de var de enda exotiska frukterna i hela stället. Riktigt udda fåglar. Alltså det var verkligen jobbigt när jag var liten, men jag är så tacksam för erfarenheterna nu. Liksom. Mm. Nu umgås jag knappt med någon, men därifrån, förutom en, men resten har ju... En hel del blev ju nazister och så här, på valbara platser och så här. Mm-hmm. Men det är lätt att bli nazist när folk bara kör förbi en och ingen bryr sig om en. Jag tror att det är en plantskola för nazism. Mm. När man kör förbi, nej jag skojar, men nazism finns ju överallt. Ja, jag skämtar bara. Men därifrån så var det väl att vi skulle jobba oss upp och bli svenskar, bättre svenskar än svenskarna. Liksom det har varit ambitionen, att alltid vara bäst i betyg, i beteende, i ja, hela tiden liksom uppmuntrat hemifrån att vara inte konstig, gör det inte märklig, säger farsan samtidigt som man köper en pizzeria enda stället. Så från jag var 9 till jag var, ska säga 18, så har vi väl jobbat i hans pizzeria och sådär, och kiosk och så. Sen så när jag var 18 till 21 eller 22 så köpte jag och brorsorna en kebabrestaurang. Så den här veganen har ju sålt mycket kött och ätit mycket kött. Men det var ju, ambitionen var att vi ska uppnå mycket i livet. Och var det här klassiska att utbildning är viktigt och absolut. Klassiska immigrant-grejen? Ja, jag tror också att pappa kan berätta exakt hur mycket han hade fickan när han kom till Sverige. Så det är verkligen en immigrant story, liksom, fresh off the boat. Hur mycket var det på den historien? Alltså, jag vet inte vad som stämmer och inte. Men han, alltså, det som imponerar mig är att de, jag menar, min pappa som har växt upp och varit halvnomad i tält. Idag bor i Sverige och sitter och pratar med sina föräldrar över Skype och kan liksom svensk historia bättre än svenskarna, kan gammelsvenska liksom. Och de har kommit så otroligt långt, och det har nog inspirerat oss till att bli det bästa jaget man kan bli, liksom. Aldrig ge upp och fortsätta. Det kommer med en baksida, för att jag tror också att jag slog ganska hårt och liksom blev utbränd precis som alla andra. Det är en inre grej liksom. Mm. När var det? Det här var tre och ett halvt år sedan någonstans där. Och det föranledde ju till att jag la om allt. Och där du är idag i stort sett? Det är idag. Men har du, tillbaka liksom till invandringsserien, har du den här som vissa kan känna, det här stora liksom, inte skuldet, jo men typ lite skuldet mot sina föräldrar, att man verkligen vill göra dem stolta så här, extra mycket för att
de har ju offrat hela sitt jäkla liv för det här liksom. Alltså det har gjort att jag har begränsat mig ganska mycket, för att jag vill inte skämma ut mina föräldrar. De betyder ju liksom allt för mig. Jag kan inte tänka mig vad de har gått igenom för att helt enkelt alla deras 5 barn ska bli framgångsrika. Jag menar, vi alla har gjort en klassresa från någonstans övre arbetarklass till, och vi bodde i en ganska trång lägenhet i Gottsunda, tills att vi bor i en villa som ska betalas av, och sen köper vi en bil, och sen köper vi en till, och sen så är det blir större och det blir flådigare hela tiden, och utgifterna börjar liksom dyka upp som brev på posten, och då måste du jobba, och då jobbar vi väldigt mycket. Så ingen av syskonen har ju tagit något liksom CSN-lån, trots att vi har i snitt, ja, jag tror att alla har 2 examen nu liksom. Så att, ja, det, och vi gjort lumpen och alltihopa, så att vi har verkligen, vi vet ingenting annat än att jobba. Mm. Och jag sitter inte här och tycker synd om mig själv. Det var väl vad min pappa och min mamma ville, att vi skulle få ett bättre liv. Men just i den definitionen bättre liv, så var det också materiellt. Alltså jag saknade mina föräldrar hela tiden, trots att vi fanns i samma hus. Jag ville ju ha djupare relationer. Det har jag alltid känt, att jag har alltid känt mig ensam bland människor. Älskat hela min familj, men alltid känt mig lite ensam liksom. Så att jag tror... Har du känt dig lite annorlunda jämfört med familjen också? I tankesätt och så? Jag tror det. Alla är väl udda på sitt sätt där också, för alla har valt olika vägar i livet. Men jag tror att jag är den mest spacade liksom. De andra är liksom... Mm. Vad gör de andra syskonen? Ingenjör, jurist och ja, blivande dokumentärfilmare. Herregud. Ja, ja, det mm. de är... Ja. Jag är jättestolt, men det är också det att jag tror att vi gemensamt, alla syskon, har insett att nu måste vi börja bromsa ner. När man själv har kommit upp i åldern, och vi kan inte längre titta på de här kulturarv och miljö när vi säger att det är så här det är. För att mena att det alltid kommer vara så, utan man har ett eget ansvar att ändra sitt liv. Så nu är du här. Nu kan du allt det här. Du har tagit dig väldigt långt i ett land utan referenser. Du hade inte mamma eller pappas kontaktbok och ringa när du skulle in i den här branschen, som alla andra av mina kollegor. Alla kom hit för att de hade det på något sätt i blodet. Så vad vill jag göra med all den här informationen jag tillförskaffat mig, och allt kapital som har tagit mig hit idag? Så jag tror att jag valde att bara livsdesigna sönder mitt liv och leva ett liv som en 6-årig gurgen skulle bli jävligt avundsjuk på. Istället för att leva vuxen, jag har alltid känt att jag låtsas att vuxen liksom. Ja. Vem gör det här för? Och då har jag alltid kommit till den punkten att jag insett att jag gör det för alla andra. Jag tror att det förväntas av mig. Det är härmande begär, det är socialt tryck. Det är ingen som tvingar mig att göra det. Det är jag själv som tror att alla andra tvingar mig att göra det. Så det är inte alla andra det är fel på, det är mig det är fel på. Alltså jag måste jobba på mig själv liksom. Och sluta försöka imponera på mina föräldrar. Och det är det som gjorde mig fascinerad och intresserad av det här. För jag känner igen de tankarna. Jag tror jättemånga gör det också, när vi kommer längre och längre in i berättelsen och vad vi faktiskt pratar om. Liksom. Men det är därför jag tycker också det är väldigt intressant att ha det här och prata om det. För vissa, alltså, tempot är så jävla snabbt i det här samhället. Och det märker jag ju på alla de här som jag pratar om. Du sa att alla har varit där och gått in i väggen. Alltså, skulle jag gissa, så skulle jag säga 9 av 10 i den här soffan som framgångsrika entreprenörer, affärsmänniskor och sådär, har pratat om att de antingen någon gång har mått dåligt, haft panikångestattacker eller varit nära på att gå in i väggen eller gått in i väggen. Det var en som till och med sa, ganska kul, hon bara, ja men jag har varit nära, men det är väl det man ska vara. Och det, ja, man ska ligga där på gränsen liksom, för att få ut max av sig själv. Det, ja, så vi ska gå in på det. Men du, efter skolan då, vad pluggade du? Alltså jag tog en, ska jag korta ner den här historien för dig, för att du och dina lyssnare inte ska tycka det är astråkigt att lyssna på, men jag tog en magisterexamen i journalistik med inriktning historia. Så min tanke var att jag skulle skriva flyktingreportage och skriva folkmordshistoria. Och för jag kände att inom kurdisk historia så fanns det så lite som var dokumenterat, och det som fanns dokumenterat, det var ju oftast statsdokumenterad historia, alltså turkisk. Och ja, jag har ju ett problem med turkiska staten. Jag menar, jag har ett turkiskt efternamn påtvingat. Så oftast så säger jag bara att jag heter Gurgen. Jag säger aldrig mitt efternamn. För det är inte mitt efternamn det här egentligen. Mm-hmm. Men, har ni ett riktigt efternamn också? Eller alltså inofficiellt? Alltså ja, jag skulle väl säga, ja, det har vi. Det är mest det armeniska som vi går på. Men det officiella är ju liksom
det blir Bakircioglu och folk kan säga det också. Mm. Är man släkt med Kennedy så... Det var det jag tänkte säga. Ja, är ni det eller? Ja, jo. Ah, okay, ja. Jag slapp blåsa en gång på en sån här blåskontroll, polisen. Nej. Ja, det är sant. På grund av efternamnet? Ja, han var bajare. Han sa, nej du behöver inte blåsa. Ge mig det, jag ska blåsa nu. Är det sant? Ja, ge inte ut badge number nu. Nej. Men det var i Boländerna i Uppsala för 4-5 år sedan. Ja, okej. Okay, ja. För er som inte vet vad vi snackar om så är det en legendarisk Hammarby fotbollsspelare. Som kan fånga en öl efter han har gjort mål. Det är det sjukaste jag sett. Ja, det måste vara bland det sjukaste som hänt på en fotbollsplan. Ja. Och om ni inte förstår vad vi menar där, googla Kennedy Bakircioglu öl. Ja, alltså det är, it's amazing. Ja. Han är släkt från mammas sida. Det är en liten bland armenisk-syriansk släkt. Okay. Mm. Men, ja, men tanken var ju med så här, att läsa journalistik för att jag ville verkligen dokumentera flyktingberättelser. Det här var långt innan vi började prata om att det fanns liksom 65 miljoner flyktingar plus. Nu måste vi plussa på för det är massa klimatflyktingar också. Som jag ville dokumentera deras historia. Jag åkte och gjorde några sådana där vändor faktiskt. En till då södra Kurdistan, irakiska delen, för att dokumentera kristna flyktingar som har kommit från Mosul och Bagdad till Kurdistan för att se deras situation. Och en ung kille som jag reste med som visade sig sen bli Kristoffer Hjalmarsson som vinner alla priser i bild någonsin. Liksom. Så jag insåg efter ett par sådana där grejer som jag skrev att så här, jag blir så jävla mörk. Jag kommer bli en djupt deprimerad utrikeskorrespondentmänniska som, ja, som har sett för mycket. Liksom. Och jag vet inte om jag klarar det. Märkte du det i din text eller? Jag märkte det när jag skrev, när man pratade med dem och så här. Ja, men det var en kvinna som heter Noha i ett område som heter Ankawa i Heulir som när vi var hemma hos henne så hade hon knappt någonting in i sin lilla så här, flyktinglägenhet. Allt hon ägde fanns utanför i en väska vid dörren. Och då sa jag, ska jag ta in den här väskan? Nej, den står alltid där. Och jag försökte ju lära mig journalistik och skriva så jag ställde aldrig den viktigaste frågan, varför står väskan där för? Förrän vi skulle ut därifrån. För jag skulle vilja göra hela reportaget på att hon hade sin väska utanför dörren. För då sa jag, men ska jag ta in den här väskan nu då? När jag var på väg ut därifrån. Hon bara, nej den står alltid där. Men så lyfte jag den. Så tänkte jag, men den är full. Det är ingen som tar den här. Det är ingen som tar den här. För alla andra har också flytt. Ja, vad menar du? Hon bara, nej men hon hade flytt 7 gånger i sitt liv också. Stackaren hade bara varit på flykt. Och inom Irak liksom. Och hon sa, nej men om vi ska fly igen så då tar jag den bara och går. Hur länge har den stått här? Den har stått ett halvår, år. En hel väska. Hon går ut när hon ska byta om. Då tar hon underkläder från en väska från dörren. Alltså ute på liksom trappen. Vem som helst på gatan skulle kunna gå och ta den. Men ingen gör det. Det är hela hennes liv. Det är hela hennes liv. För hon bara, när jag måste fly härifrån, då tar jag den och går bara. Jag tänkte säga, jag klarar inte det här. Jag kommer inte klara att höra såna här historier. Liksom. Jag som är så här, Kallis Kaviar, kurd och armenier liksom, som uppväxt i en liten håla som har haft allting bra men ändå på något sätt präglats av alla de här historierna. Jag vet inte om jag klarar att se det här i mitt jobb varenda dag. Så därför blev det underhållning. Barnprogram, hade ett morgonprogram i Metropol 93,8 som var förortskanal i Sveriges Radio. Och sände i några år med några som heter Ison och Dejan och så det blev bara underhållning där från något barnprogram och sådär. Okay. Så tjula hopp, tjula hej liksom. Ja, switchade om totalt. Ja, ja absolut. Alltså, det var på SR, sa du? Ja. På SR och SVT. Men hade du kontrakt med båda då? Är det vanligt? Nej, jag var fast anställd av Sveriges Radio. Och bygga upp till Silla Bänkö, vdn för Sveriges Radio. För att jag fick ju aldrig veta det, men under något större möte så sa hon det själv att hon hade gett mig fast anställning. Och det var den djupaste bekräftelsen jag fått. När Sveriges Radio VD liksom hade gått ut och sagt det. Men också att SVT var ju mest inhoppande kontrakt och frilans och vissa perioder. Och så God morgon Sverige, som var det heter Morgonstudion nu tror jag. Det gjorde jag. Mm. Och under den jobbigaste perioden mot slutet när jag kände att jag hade gjort allt som jag ville göra. Liksom. Jag ville göra barnprogram för att imponera på morsan för hon hade varit barnprogramledare i kurdisk TV. Coolt. Så jag ville visa henne att jag är någonting. Alltså en son som ska bevisa någonting för sin morsa. Liksom, hur patetiskt är det inte? Fint ändå. Fint och patetiskt. Ja, både och. Vi hade väl haft inhoppande program i P3 men gjort det jag ville göra. Liksom, som var min karriärsmål att skriva krönikor i Metro. Så. Tills att
Alltså jag är tacksam för min upplevelse i Godmorgon Sverige, för det var ju den stunden i mitt liv jag kände mig mest falsk mot mig själv. Och det är ju när man, det fanns en stund, det finns säkert på YouTube, i alla morgonprogram så har de en liten promenad ifrån intervjusoffan till just när de ska smaka av vad kockarna har lagat idag. Just det. Och då säger de något i stil med så här: tack så mycket för att du har besökt morgonstudion här. Nu ska vi testa här i köket vad som ryker och pyser här borta. Så ska man ta en promenad dit och låtsas som att allt är gott man käkar där. Spoiler, ingenting är gott där. Det ser ju gott ut. Men jag kommer ihåg att när jag käkade där, jag var ju... Är det ens riktig mat? Ja, det är riktig mat. Det är det, det är inte gamla suddgummin. Okay. Men jag kommer ihåg att jag var ju Stockholmsvegetarian. Alltså, för att fiska är ju inte kött. Fiska. Mm. Tycker man ju. De har ju växt på en buske, tror man. Ja. Så att jag kommer ihåg att när jag insåg det någonstans, när jag började smaka av alltihop, att jag står och käkar kött nu. Och då hade jag ju fattat att just nu, jag har ju alltid tyckt att det här varit lite löjligt när folk sitter i morgon-tv. Och nu är jag den personen själv som visar upp ett låtsas lyckligt inspirationsliv. Det kändes som ett så här, här är jag och ska göra ett levande sköna hemreportage inslag i tv liksom, där allt är fantastiskt och tjolop tjolaj hela tiden. Och när jag käkade köttet så insåg jag att fan, jag har till och med lämnat mina värderingar hemma. Bara för att det här är ett jobb som görs. Allting går ju så snabbt. Så jag är hela tiden besvärats av att allting går så himla snabbt. Och alltid undrat, när fan ska, när ska allting sakta ner liksom? Och den dagen kommer ju inte så länge du står och kutar i hamsterhjulet. Det händer ju inte. Du, och om du är duktig på att kuta, och jag har ju bevisat för mig själv att jag var duktig på hamsterhjulet. Så visar det ju sig sen att hur mycket man än vill ha och hur mycket man vill avancera, så blir det aldrig lugnare. Tvärtom, det blir bara värre. Det blir bara nya problem liksom. Med hög inkomst upplevde jag alltid från, jag har liksom aldrig fattat när jag stannade i min Toyota Yaris i Lövsta Löt på vägen hem till familjen och kunde inte andas liksom. Det kändes som att ett sumobrottare satt på mitt bröst. Att det här, det är det här som heter panikångestattack. För att för mig var det nog larv som folk höll på med liksom. Och sådana saker som jag aldrig hade förväntat mig av livet. Jag skulle inte bli en sån. Som helt plötsligt, sista panikångestattacken jag hade var ju i min dusch i Kvarngärdet i Uppsala. Då gick jag in i, jag kommer ihåg att jag slängde mig in i duschen för att jag kunde inte andas, så tänkte jag en iskall dusch kanske. Och det är bara helt svart fram tills att jag finner mig själv helt naken i hallen med telefonen till neuropsyk på Akademiska sjukhuset där jag pratar med dem och ber dem att skicka en pizza till mig. Jag fattar inte vad som händer, för allting är bara så här. Det var ju, jag kan inte förklara för mig själv varför jag reagerar som jag reagerar, men idag när jag tittar tillbaka på det så vet jag att det handlar ju om en mycket sönderbränd hjärna. En person som inte var lycklig, som trodde att ju mer jag kämpade för någonting, ju mer skulle livet ge mig. Tvärtom. Alltså jag ville ju bara ha tid. Jag ville bara läsa en bok. Jag ville ha en skön nattsömn. Jag ville ju liksom kunna umgås med flera dagar med min hund i skogen utan att veta vilken dag det var. Det var ju sådana grejer som jag drömde om. Mm. Men det var ju aldrig det som jag gjorde liksom. Så jag gjorde ju aktivt fel för att passa in. Jag ville så gärna passa in. Och jag trodde att jag var unik. Mm. En unik härlig snöflinga. Men jag var bränd alltså. Jag var så bränd i huvudet. Visste du när du var i det där höga tempot om ens att det var det här du ville? Hade du hunnit reflektera? Jag vill vara ute i skogen med min hund i 4 dagar. Eller var det någonting du omedvetet visste men inte hade liksom reflekterat fram? Ja, så jag tror att, ska vi se nu, Ronny sen, vart ska du ta vägen? Hon ska ut i skogen. Ja, sådär. Hon nörde det. Sådär, ska skaka av sig. Alltså jag tog ju små dagsturer, men jag kände aldrig att det räckte liksom. Alltså jag har alltid vetat vad som gör mig lycklig. Men om jag erkänner det för mig själv, då måste jag lägga om livet. Mm. Så att jag har väl bara aktivt förnekat det. Och är man man från landsbygden och är man man från Mellanöstern, de här två liksom olika manligheterna, för nu vill jag promota så här, den gröna mannen, miljömedvetna mannen, för att ge ett alternativ till folk som tror att det är helt kört. De här två männen bygger på, som jag har rötterna i, bygger mycket på att du ska bara vara tyst, plöja på liksom. Alltså du ska aldrig känna någonting. Min fotbollstränare Urban, jag spelade fotboll väldigt kort,
Jag kommer ihåg att när jag fick ett stenhårt skott mellan benen, då fick jag inte gråta. Då sa han, promenera bort det bara. Så då skulle man promenera bort det. För att man ska inte stanna och känna efter eller vara vek eller tycka det är ont. Så man kan ju promenera bort en pungspark. Det kan man ju säkert. Ja. Men om det känns, då känns det, eller hur? Exakt. Hur gammal var du då? Jag vet inte. Ettan, kanske tvåan. Sjukt. Inte gymnasiet. Nej, okej. Men när började du på SVT och Sveriges Radio? Alltså det var nog ungefär. Ja, 9 år sedan nu. Det är 2019 nu när vi pratar. Så ja, det är 2011 kanske. Och sen gick det väldigt snabbt. Ja. Men när du fick det jobbet, var du over the moon över det liksom? Det var det fetaste, eller? Alltså jag var så stolt över mig själv. Det var som ett stort fuck you till alla som, alla mina gamla klasskompisar som började skriva och adda mig på Facebook. Jag var ju nolla när jag gick i skolan och nu addade de mig på Facebook, tänkte jag. Alltså det är det här behovet av att bevisa sig för andra liksom. Och det är också en grej som jag reflekterar mycket kring idag, så här, vem man är i relation till alla andra. Mm. Det är egentligen helt ointressant, för det är så här, vem vill jag vara inför mig själv? Kan jag titta mig själv i spegeln och vara stolt liksom? För att jag tror att majoriteten, och när jag säger majoriteten inklusive mig själv på den tiden, men även än idag ska jag säga, vissa tillfällen, försöker ju vara någon som ska passa in för någon annan liksom. Jag vill ju vara en person som du gillar. Mm. Typ så. Men kände du att du saknade det lite i skolan eller? Högstadiet, alltså gymnasiet och så? Ja, men det fanns ganska tydliga ramar hur man skulle vara. Du skulle spela hockey, heta Andersson i efternamn. Mm. Det klassiska är ju den här tomhetskänslan när man kommer fram till ett mål man har strävat efter så länge. Och för vissa är det så lyckligt att man når ganska relativt tidigt, vilket du ändå har nått. För vissa så kommer de kanske dit när de är 60, vilket det är ont i hjärtat att bara säga det. Men var det den här köttincidenten då? Var det där det kom? Eller började det komma lite tidigare, den här tomhetskänslan? Liksom? Alltså tomheten växte väl ju mer jag hade att göra på jobbet och ju fler arbetsgivare som ringde liksom. Jag vet inte, jag är glad att jag ångrar ju ingenting i mitt liv någonsin liksom. Mm. Men det finns ingen idé att ha så stora backspeglar. Jag vill ju ha stora backspeglar på min husbil, men inte i mitt liv liksom. Ja. Det är någonting jag kommit fram till. Hälsosamt. Det är hälsosamt. Men är det okej om jag frågar? Ja, absolut. Ja. Såklart. För det jag tänkte på bara var, det låter som att du var den här överambitiösa också som jobbade konstant hela tiden. Det har du ju stort sett sagt ju också. Mm. Och på fritiden, funderade du på jobbet hela tiden? Eller? Allting var jobb. Alltså jag fanns ju där för att göra någonting bra på jobbet. När jag inte jobbade så var jag ju mentalt på jobbet. Vad är nästa steg? Vad är nästa grej? Jämföra sig med alla andra. Trycka ner sig själv. Men sen också att så här, man skapar någon form av tävling i huvudet och tar med liksom medtävlande i den kalkylen som inte ens har ställt upp på den tävlingen. Typ vad? Ja, men så här, aha, så hon har den här lönen och det där skribentjobbet. Varför har inte de frågat mig för? Alltså sånt här mänskligt bullshit där man jämför sig, för att det går inte att jämföra dig mot mig och tvärtom. Det går inte att jämföra någon med någon annan alls. För så, det är en typisk Mellanöstern grej som du kanske märkt, att man jämförs med kusinen som alltid ingenjör. Ja, ja, ja. Och sen vet man ju den, vet du hur svart får jag är? Det är klart, du har en podd. Ja, exakt. Alltså, ja, ja. Men det är orimligt att jämföra sig med alla andra, så man måste jämföra sig själv med vad man själv vill göra i sitt liv liksom. Men jag har tänkt väldigt mörkt, tryckt ner mig själv, mått dåligt under min sämsta period. Och det var väl också i kombination med att jag hade ju 12-årigt förhållande och det höll ju på att falla helt och hållet liksom. Och det var ju också skygglappar på. Under SVT och SR-tiden eller? Ja, de sista, det var ett par år som var bara en downfall. Men sen det som var droppen var ju verkligen när min förra hund var tvungen att avliva honom. Tillsammans med att jag blev dumpad och åkte på en sån här singelsoffa-turné hos alla vänner och bröder. Och då var det så att man bara, vad fan sysslar jag med liksom? Vad ska jag göra med mitt liv? Vart ska jag bo? Och det var ju en väldigt mörk period. Alltså för de som har käkat ångestdämpande så vet man ju att du går ju bara runt som ett skal. Alltså du är en grönsak. Du är en grönsak i en butik. Du känner inget, du tänker inget. Alltså du kan ju lika gärna dö, tycker man ju. Jag säger inte att folk som går på det här ska känna så, men det var ju så känslan. Jag kände. Ja. Så att jag har väl alltid undrat vad jag skulle göra. Jag kom i kontakt med en ascool snubbe som heter Perra.
Vi åkte ut till Västerås för att jag hörde att han hade en båt. Och så kom han dit och han var cool liksom, han levde sin dröm. Så pekade han på båten, han bara, vad tycker du om namnet? Pekar Perra på sin båt, så står det Paradise. Åh oh, nej. Han var inte göteborgare. Ja, oh, det är ju också inte hjärtat. Han skulle segla till Västindien. Ja, det är skithöntigt, jag vet. Ja. Så jag tänkte följa med, men jag bangade, för jag vågade inte. Men jag ville göra någonting. Jag ville göra en stor resa. Eller jag ville att mitt liv skulle kännas som en resa och inte som en rutin. Så därifrån när jag tänkte så här, ska jag hoppa på hela Hemnet onanin igen? Liksom? Ska jag hoppa på hela hyresrättscirkusen igen? Ska jag göra allt det där? Liksom? Nej, jag pallar inte bry mig om det där. Då vill jag verkligen göra det som... För jag tänkte säga att det är redan åt helvete. Alltså allt är åt helvete. Jag kan inte hålla på och låtsas som att det är bra längre. Men samtidigt, om du gillar mina Instagram-klipp som är roliga, de absolut roligaste, de är från den deppigaste perioden. Mm-hmm. Jag hade ingenting att göra. Det var så deppigt, ja. Men så att det var där jag kom underfund med, för jag tittade på Tiny House. Uh-huh. Jag bara, nice. Självförsörjande med el och alltihopa. Nej, men då är man ju fast. Jag måste bara, förlåt att jag stoppar dig, men var det här efter att du hade... kött incidenten och sen att du hade gått in i väggen i stort sett? Ja, alltså kött incidenten var ju bara en del utav allt det här, för det var många såna här incidenter där jag visste inte, jag hade ingen ryggrad eller moral. Alltså jag bara gjorde det. Du står det. Där i livesändning och känner så liksom. Jag inser alltså nästan, ja, i stunden så tänker jag inte ens på vad jag har i munnen, men efter sändningen så bara, åh jävlar, det är ju, jag sitter och trycker i mig en massa kött här. Och då fattar man att livet går lite för snabbt. Mm. När man har glömt bort vad man tycker. Mm. Alltså. Ja. Så att, vilket är bizarrt när jag tänker på det nu när min moral står före allt. Alltså att, kan jag säga ja till det här jobbet eller det uppdraget eller den här föreläsningen? Nej, för att de, jag vet inte, de tjänar pengar på fossila bränslen. Jag kan inte göra det med gott samvete. Men då var det tvärtom, att jag anpassade mig efter vad jag kunde jobba med. Och sen berättar man ju berättelsen om att det är någon form av samhällsförbättrande verksamhet. Men det där var ju en del utav det, just köttincidenten, och sen när förhållandet kraschade och hunden avlivades och jag åkte runt och försökte ta reda på vad jag skulle göra i mitt liv, då var det verkligen så här, hur ska jag bo? Mm. När var det här ungefär i tiden då? Det var 2-3 år sedan? Ja, det var nog 3,5 år sedan någonstans. Men tanken hade hållit på väldigt länge om att hitta ett annat sätt att leva på än det som vi lever. För jag tänkte att det är i grunden ett rätt sjukt samhälle, men jag hittar ingen jag kan prata med om de här frågorna. Liksom. Att jag tycker att liksom så här, samhället på alla plan, hur vi umgås, hur vi äter, hur vi jobbar, allt i sin grund är fel. Och det är bara liksom, det är någonting vi, precis som dålig mark, gräv upp den. Gräv upp och ersätt med ny jord, eller flytta, eller gör någonting annat. Men det här går inte att fortsätta på. Det är redan en riktigt dålig buske av det här. Det är ogräs överallt. Mm. Så att det var så jag tänkte, och där kom just minimalism in. Och minimalismen ledde ju sen till att jag sålde och donerade allt och köpte husbilen. Och som i sin tur, för att fortsätta pitcha det här kort så att det ska bli förståeligt, öppnade upp för hela tänket om frivillig enkelhet och veganism och miljötänk. Så det var en ganska, det har varit en ganska lång väg. Du behöver absolut inte köra kort. Det är långa som är intressant. Ja, men ibland blir det svårt för folk när de tänker så här, ska han tävla i saker han tror på? Hur mycket kan man tro på en gång? Så länge man tycker att det är rätt för en själv och för ekosystemet, djuren, naturen och folket, då får man ju samla på sig så mycket åsikter som helst bara. Alltså det känns ju egentligen som att du har en enda princip egentligen, och sen kommer det ju massa saker man behöver göra i sitt liv för att fullfölja den principen du har. Om det är någonting som är som, så tror jag att det finns lite för lite principer idag. Jag har ju haft politiker här tidigare som liksom har en ideologi officiellt, och sen så i en sak fråga säger de en sak, i en annan sak fråga säger de en annan sak. Och jag bara, det går inte ihop med principen som ni har. Ah, men vi måste vara pragmatiska här. Okej, men är ideologier nödvändigt då? Är inte det, ljuger du inte då för alla? Så vi är en sakfrågeparti. Och då finns det en sån. De heter Direktdemokraterna. Liksom. Alltså det blir konstigt. Och det är för mig förvirrande. Det här är inte förvirrande alls. Men det jag tror många kanske kan bli provocerade av eller frustrerade av, det är nog att eftersom att du är moralstyrd och att många inte har
inom citationstänken råd med det. Med råd menar jag att man har tagit på sig lån eller man äter redan kött eller man gör massa andra saker. Så man har inte råd att vara moralstyrd. Precis som du inte hade råd att vara det i direktsändning där på SVT. Så tror jag att man blir lite provocerad eftersom att man tänker, vem är han att säga någonting vad jag ska göra? Men det är inte det du gör heller. Du förklarar hur din värdering och hur din livsstil är liksom. Jag hoppas ju på när jag berättar min resa att jag kan få någon annan att göra en liknande resa som är i syftet att göra någonting gott för sig själv. Jag tror att håller vi rent hus så kan vi ju sköta allt annat schysst också. Då tycker vi inte att välja bort att äta döda djur är flum, utan då tycker vi att det är schysst liksom. Mm. Alltså när vi ändå kan äta växtbaserat så att vi kanske kan resa på ett annat sätt än att flyga. Så min stora mardröm, det är ju att peka moraliserande med pekpinnar. Eller som många på nätet har skrivit som tror att det ska införa massa förbud. Mannen, jag är liberal. Jag tror på att vi måste ändra folks vanor, folks sätt. Alltså skapa ett nytt normalt. Jag säger inte att vi ska krossa normer för sånt är flum. Jag tror att vi ska upphöja nya normer och berätta att det här är sundare. Mm. Det här kanske majoriteten kan göra. Mm. Och det är inte genom tvång. Det är idiotiskt med tvång och förbud. Det har visat sig att det inte funkar. Alltså vi är fria individer och vi är vana med det här. Så politiker kan inte göra någonting i många frågor. Alltså politiker kan inte göra, alltså ingen politiker skulle kunna göra mig till minimalist. Ingen politiker skulle kunna få mig att tvinga mig att äta annorlunda eller alltihop. De kan slänga på hur mycket skatter de vill. Jag tror att det kan hjälpa lite grann, men det ändrar inte människor i sin grund. Och jag tror att vi måste på gräsrotsnivå, det är därför jag inte tror på storskaliga sättet att kommunicera på och nå ut till flera miljoner, utan nå ut till folk som är nyfikna. Mm. Alltså nå ut till intressegrupper, nå ut till folk som har ett öppet sinne. Det är så viktigt. Har man inget öppet sinne, då har jag inget intresse att diskutera de här frågorna, för då är det bara att jag ska, alltså att jag försöker prata om vad som är världsförbättrande, och jag pratar med en person som försvarar gamla vanor, och jag vill inte debattera mot någons vanor. Jag vill inte debattera mot att någon vill skaffa fler barn eller konsumenter, som också kan se det som. Så att jag tror att allting börjar på så här, i samtal. Vi måste ha fler samtal om det här och vi måste nå människor. Vi kan skapa ett, ska säga, upphöja normen där normen bygger på sundhet liksom. På tal om normer och så, du sa att det var kanske lite flum att säga krossa normer, men det jag reagerade på var att när du mådde dåligt så var ju liksom de normerna som finns nu i samhället att man ska komma upp i en viss ålder, sen ska man köpa en lägenhet, sen ska man bilda familj, sen ska man göra det här och här. Det är ju den normen som finns, och du behövde liksom leta ganska länge för att hitta någonting, och det är därför det är intressant att prata om just det här minimalismen. Alltså, vi kan ju gå in på det nu. Vad för det första är minimalism? Alltså, jag såg min väg ut ur hamsterhjulet genom att först och främst sluta slösa pengar. Så att det började som ett egoprojekt innan jag förstod hela filosofin bakom det, som bygger på också att man frigör tid. Och man frigör allt ifrån, alltså otroligt mycket tid. Yes, det där var del 1 med Gurgin Bakircioglu. Missa nu inte att det finns ett till avsnitt, och gå in och lyssna på fortsättningen nu. Där pratar vi främst om minimalistiska livsstilen och varför han har valt att inte skaffa barn, och varför det har av någon anledning blivit väldigt kontroversiellt och provocerande för folk både i media och i privatlivet. Gå in och lyssna på nästa avsnitt. Nu.